kyrkklockorna ringa i natten blev alla förskräckt. Hela byn känner till Åkes sekt. Pastor Åke var övertygad att han var Gud och honom skulle det dyrka. Att vara i den riktiga världen var inte hans styrka. När Åke var hög på droger var han inte observant. Hans medvetna var överallt och ingenstans. Pastor hade Gällivare hägn och slitna leriga skor. I denna kyrka kunde man ej få någon ro. In i kyrkan släpandes på en överkörd ren. Vart Åken gick ställde han till med en scen. Idag hade pastorn tänkt börja med en ny ritual. Den senaste tiden har Åken varit fast i en nedgående spiral. Förr hade han många medlemmar och det var en trevlig miljö. Detta är något som djupt honom berör. Nu står han själv och predikar. Ingen kan höra honom hur högt han än skriker. Jag är den utvalde, ge mig en stor våva. Du kommer till himlen, det kan jag lova. Jag ska visa dig vägen, sträck upp dina händer. Annars åker dina framtänder. Åker till drogpåverkan, balansen man mistar. Ramlar rakt ner i en öppen kista. En avliden person ligger här, men åker ändå belåten. Han vet att Gud är förlåten. Den utvalde, ge mig en stor gåva. Du kommer till himlen, det kan jag lova. Jag ska visa dig vägen, sträck upp dina händer. Annars åker dina framgångar. Åker till drogpåverkan och balansen han mistar. Ramlar rakt ner i en öppen kista. En avliden person ligger här, men åker ändå belåten. Han vet att Gud är förlåten.